Den här lilla filmen handlar om att hitta det lättaste sättet när du ska räkna. Då är det jättebra om man kan använda sig av 10-kamraterna och 100-kamraterna. Och de ser du här. För att räkna ut 4 plus 6 plus 2 plus 8 så har man god hjälp om man kan hitta 10-kamraterna. Kan du det? Såklart. 4 plus 6 det är 10 och 2 plus 8 är också 10. Så egentligen står det ju 10 plus 10 och det är ju jättelätt att räkna ut, eller hur? Vi ska titta på nästa uppgift också. Där står det 12 plus 7 plus 3 plus 8. Kan du hitta några 10-kamrater? Såklart. 12 och 8, de blir ju inte 10, men de blir ju 20. För 2 och 8 hör ju ihop och det blir 10. Och så har vi en 10 till i 12. Och sen har vi 3 plus 7, som du känner igen som 10-kamrater. Så egentligen så står det ju 20 plus 10. Och det är ju jättelätt, det vet ju du vad det blir direkt, eller hur? För att räkna ut de här uppgifterna så behöver du kunna 100-kamraterna. Och de är ju nästan samma som 10-kamraterna. Här ska du räkna ut 10 plus 30 plus 90 plus 70. Kan du hitta några 100-kamrater? Ja, 10 plus 90 det är ju 100 och 30 plus 70 det är ju också 100. Nu blev det ju så himla lätt. 100 plus 100, det vet ju du vad det blir. Vi ska också titta på uppgiften här nedanför. 30 plus 140 plus 70 plus 60. Kan du hitta några 100-kamrater? 30 plus 70, det såg du ju direkt. Sen har vi 140 plus 60, för du vet ju att 40 och 60, de är 100-kamrater. Och sen har vi en hundring till där. 140 plus 60, de hör ihop. Så egentligen så står det ju 100 plus 200 helt enkelt. Lätt va? För att lista ut vilket tal som saknas i den här uppgiften så har man också jättebra hjälp utav 10 och 100-kamraterna. Om vi börjar med att tänka upp först upp till närmsta 10-tal, då tänker vi 62 plus 8, då kommer vi till 70. Och från 70 till 100 är det 30. Så då måste det alltså bli 38. 62 plus 38, ja det blir ju 100 det. Tänk först till närmsta 10-tal. Tänk smart. Hej då!